vidare då förflyttar oss hit, småskolan i Rosberga. Och här pågår det skolfotografering. Men det är inte 1959 som vi kanske kan se på den här bilen här, en T-Ford. Utan här är det fotografering 1923. Och förebilden, det är det här fotot. Där vi ser min far är med. Och han är nummer 2 från vänster på bilden. Då vandrar vi vidare här och kommer bort till ödebostället Vilvallen. Det här var ett boställe som var helt öde då när jag var i 10-årsåldern. Och det var väldigt spännande att göra utflykter hit och gå in i de här ödekåkarna. Idag är det helt och hållet försvunnet där. Men jag har byggt upp det här på anläggningen då som det såg ut, ja, som jag tänker mig att det såg ut 1959. Nu ska vi gå fram och titta på vad det var jag egentligen ville visa med den här filmen, fast det har tagit lång väg hit. Det är det här området här. Lekhörnan som jag brukar säga, för att här har jag lekt väldigt mycket med placeringen av husen. Alla hus har ju sin förebild, men de står lite på lite olika fel ställen så att säga. Fram till hösten 2019 var alla hus här såna här mock-upper, provisoriska modeller, gjorda utav cellplast eller frigolit som vi säger här. Och här kan vi se då skillnaden kanske på Tidéns diverse handel som mock-up och som färdig modell. Jag hoppas att det syns att det är en viss skillnad. Men från hösten 2019 så började jag byta ut alla de här provisoriska mock-upperna mot riktiga scratchbyggda hus här. Och alla hus vi ser här är redovisade på min blogg. Och här ser vi adressen till min blogg. Men vad jag ännu inte har redovisat på bloggen, det är att de här sista 4 husen, de här, Blåbandslokalen, Ekendals 2 hus och Holgers, nu också är byggda och nedschaktade i jorden. Då var alla provisoriska mock-upper här inne ersatta med riktiga hus och då är det väl dags att gå till soptippen och slänga de här mock-upperna, eller hur? De har gjort sitt. Men då kan man fråga sig, hur många hus har det blivit här inne? Jo, om jag räknar alla hus, från minsta lilla jordkällare till den här stora kvarnen där till exempel, då är det 68 stycken hus. I den videoserie som jag gjorde i höstas som jag kallar Strövtåg i avbilden, så berättar jag om min kompis Leif Bolin som bodde i Blåbandslokalen här uppe i Rosberga. Det är 800 meter mellan Blåbandslokalen och mitt föräldrahem som vi såg i början här. Mellan Blåbandslokalen och mitt föräldrahem så låg det tyvärr några hus som skymde sikten. Så Leif och jag hade inte riktigt fri sikt till varandra. Men vi upptäckte att om vi gick upp i våra respektive vindskammare, då kunde vi se till varandra. Och då kom vi överens om vissa kvällar att efter nyheterna ikväll då tar vi ficklampan och så går vi upp och så blinkar vi till varandra. Och vi var ju fascinerade av tekniken. Vi hade inga speciella meddelanden vi skickade. Det var tekniken som var kul. Ungefär som jag kan tänka mig att dagens unga håller på att nyttja sina telefoner. Men hur som helst. Om man tittar upp då mot Blåbandslokalen där uppe, då kan man se att Leif fortfarande sitter i fönstret och blinkar åt oss. När nu alla mock-upper är utbytta mot riktiga hus, då kan man väl säga att jag är framme vid milstolpe nummer 4. Och då är väl Rosberga klart då, va? Nej, inte riktigt. Om en flygmaskin åker här uppe nu och tar ett flygfoto ner på Tidéns diverse handel här, då ser det ut så här. Om vi sen tittar på ett riktigt flygfoto på samma område då i byn här från 50-talet, då ser det ut så här. Och om man då jämför det med det förra, då ser man att det är mycket lummigare. Vad jag ska göra nu är alltså att jag ska sätta dit en massa träd och buskage. Sen så återstår det ju att sätta ut en massa figurer och olika detaljer. Som till exempel den här lilla milstolpen. Och med det så kan vi ju säga då att vi är tillbaka där vi började med en milstolpe.
Ja, det skulle väl vara allt då. Om någon skulle vilja veta mer om det här bygget här så gör jag som så att jag lägger in direktlänk i Youtube-beskrivningen här under till min blogg och till min hemsida. Och med det så vill jag tacka alla som har följt det här projektet och som har orkat titta på filmen ända hit. Och så hoppas jag att vi får bukt med pandemin så att vi kan träffas face to face ute på marknader och mässor så småningom framöver. Hej då!